Camilla Svensson vill lösa ett mysterium. Jag tror att fibromyalgi är extra problematiskt för att det syns inte någonstans. Man ser inte svullnad, man kan inte mäta det i blodet. Och jag tror att många har upplevt att de inte blir trodda, vare sig av sjukvården eller familj och vänner. I'm gonna give you some instructions. Personer som har fibromyalgi har av oklar anledning värk, och därför utför Camilla Svenssons kollegor olika smärttest. Press the button when you feel that the warmth is slightly painful. Fibromyalgi är ett tillstånd där personerna utvecklar kronisk eller ofta återkommande smärta. Dessutom så kan man bli väldigt känslig för beröring, så att det kan göra ont att få en kram, eller att kläderna sitter åt kan göra ont. Att känna smärta är livsviktigt för oss. Smärtan signalerar att något är fel. Tack vare det kan vi undvika att skada oss. Men kronisk värk eller smärta är smärtupplevelser som varat i över 3 månader. Då är det som att kroppens varningssystem hakat upp sig och varnar konstant, fastän att det inte finns någon fara. Kanske det viktigaste målet med vår forskning är att förstå vad är den bakomliggande orsaken. Vad är de cellulära och de molekylära mekanismerna som leder till kronisk smärta i fibromyalgi? Vägen till att förstå smärta gick via Camilla Svenssons pappa. På grund av en skada så har min pappa haft kronisk värk i, ja, det är nog nästan 20 år nu. Mycket av det som han älskade att göra kan han inte göra längre. Ta ont hela tiden. Det är inte en sjukdom, eller man har inte betraktat det som en sjukdom, men det har sån oerhörd påverkan på livskvalitet och identitet. Att forska på just den typ av smärta som pappan har kändes för personligt. Men smärtforskning blev det. Hon tror att det som triggar smärtan gömmer sig i den mikroskopiska världen. Idag finns det väldigt få läkemedel som man kan använda för att behandla kronisk smärta. Och där kände jag att, ja, där vill jag vara med och hjälpa till. Och vi har hittat något som är extremt intressant. Det Camilla Svenssons grupp har upptäckt är att personer med fibromyalgi har något i blodet som friska personer inte har. Individer med fibromyalgi har antikroppar som verkar reta nerverna. Antikroppar är en del av kroppens immunförsvar. Deras jobb är att fästa vid virus, bakterier och andra farligheter så att andra immunceller kan hitta och eliminera faran. Men hos personer med fibromyalgi samlas en viss typ av antikroppar i dorsalrotsganglierna, kluster av nervceller. Här påverkar de celler som ligger intill nervcellerna. Och Camilla Svenssons hypotes är att de här miljöförändringarna triggar nervcellerna och får dem att skicka konstanta smärtsignaler. Vi har gått igenom ett stort antal blodprover nu, och det ser ut som att den här typen av antikroppar kan förklara ungefär hälften av alla fibromyalgifall. Fyndet kan innebära att fibromyalgi behöver byta fack. Från smärta där ingen fysisk förklaring finns och där en del inte ens blir trodda, till smärta som kan förklaras med ett felprogrammerat immunförsvar. Vissa dagar kommer jag knappt ur sängen. Och jag vill bara säga att det betyder så mycket att veta att någon engagerar sig. Det ger hopp. Efter vår artikel som visar att det finns en antikroppskomponent i fibromyalgi har vi fått enormt många e-mail.
Det kan vara både patienter eller familjemedlemmar som vill bidra på olika sätt, som uttrycker att det ger dem hopp. Det är ju en enorm motivation för oss att fortsätta forska.